Yarın eklem. Gör 10 luftmaskor. Virka ihop ringen med en fast maska. Gör 10 fasta maskor. Det blir ju 9 eftersom du redan gjort en. Byt till det lila garnet. Virka 10 fasta maskar. Om man virkar 9 lila så fortsätter man med det gröna. När det är 2 såna här hjärtan kvar. Så får man en jättefin spiral. Nu är 10 maskor gjorda och det är en grön kvar. Då byter jag till den gröna färgen och så virkar jag 10. Tills det är en lila kvar. Då börjar jag med det lila. Och så håller man på.